Jag må han leva. Jag har blivit varslad. Verket ska läggas ner. Jag har lagt ner pappas fabrik. Va? Det var som fan. Finanshajen från storstaden tillbaka. Finansvalv kanske. Isabella är i Tyskland just nu. Lagerfeldt, Porsche. Hon är Franz Beckenbauer. Ni andra, ni är fucking Färöarna! Hur mycket man inte vet om tystlåtna Edvin. Sensuella Isabella. Fan vad du är cool. Jag tror jag är fortfarande kär i Simon. Ja, ja. Simon och jag ska gifta oss. Va? Det finns kanske inte alltid behöver vinna. Jag vill inte alltid vinna. Oj, och Folkets hus har en filmklubb, visste du det? Jag har cliffhanger på DVD, jag behöver inte gå med i någon filmklubb. Sluta! Men herregud, vi har lite kul bara. Men del av mitt hjärta kommer alltid slå för dig. Du, ärligt talat, inatt är jag din. Inatt är du min. Är det verkligen verkshöjd?